Och vad kommer att hända sen? Jag ska ägna mig åt mig själv, mina närmaste. Jag har 5 barn, 2 barnbarn. Sysslar mer med skriva musik. Jag var fotointresserad för det, jag har inte hunnit göra så mycket åt. Och resa mer, ta hand om min kärbo som vi har 23 mil till varandra. Och ja, det finns så mycket. Jag är ordförande i Norrots Folkets Hus. Bildade Norrots Nottebäcks samhällsförening och är ordförande där. Jag är ordförande i Konstellation små biografer i Glasriket som heter Film i Glasriket. Där vi kämpar för att överleva digitaliseringen och kommer på ett genialiskt sätt. Vi har alltså portabla anläggningar som man kan flytta mellan husen. Mm. Så jag lär väl kunna gå ner till 100% arbetstid kanske. Mm.